Ja, alltså det var skandinaviska enskilda banken som de... It's beautiful. Ja, det tycker jag med. Man kan tänka sig så i alla fall. På skandinaviska enskilda banken. Banken. Skandinaviska enskilda banken. Och då så kunde man skaffa sig ett eget hus där, så sa de. Och så kunde man lägga upp ett litet kapital och ja, man kan faktiskt göra allt där. På skandinaviska enskilda banken. Det finns möjligheter till det. Och sen så sa ju de att man kunde lägga upp ett barnbidragskonto. Men på skandinaviska. Banken. It means I love you. Skandinaviska älskliga banken means I love you in Swedish. Yes? Ja, skandinaviska enskilda banken, det gör det. Och då sen pensionärsbidrag eller pensionärsservice eller pensionskonto finns ju sen på tampen.